dörren. Stäng dörren! Stäng dörren. Vad gör ni? Stäng dörren! Ja, det kommer Stäng in! dörren! Gå in! Nej, det kommer inte över tröskeln! Jo, Det gör det väl! Han står! Där är förbi! Nej, stäng riktigt. Är den förbi? Nu tänker jag inte gå längre. Ut. Han får jag putta upp dig i den här då. Oj, akta. Bär inte av benen på den. Jag har typ aldrig varit så rädd i hela mitt liv. Gå ut. Gå in. Nu gör vi ute. Hallå, ut. Så. Så, nu kan du stänga dörren.